go to the W? What did you say? To go to the W? Yes. It's free? No, I will ask the conductor to tell you. Du kör här? Vad är det enkel biljett kostar? Eller tur och retur? Tur och retur 100, enkel 55. Vad sa du? Tur och retur 55? Enkel 55. Single way 55 crowns. Yeah. Yeah. It means it's free? No, the ticket is 55 crowns. Ah, 55 crowns, okay. Det var inte fritt att åka. Nej. Får jag låna språkstaven av dig? Ja, så vill du låna den? Ja. Men vi rullar, va? Du ska få, jag bara håller i den. Ja. Det kom någon i den döda vinkeln.